sprang han iväg. Jag följer efter. Ja, vem har vi här? Ja, jag heter Anna Idinenbiar och jag kommer från Umeåker. Jag är här på Ponylitveckan med två ponysar, Månstorps Magnum och Thomasin. Mm. Och nu är vi var då någonstans? Ja, nu är vi i mitt rum här där jag spenderar tiden då vi inte har några aktiviteter ute i stallet eller så. Så det är jättefint och fräscht och en skön säng. Och Anna tog täten direkt redan på tisdagen när det var dags för Ponylitveckans första snabbjobb med ungdomarnas egna hästar och Vångens skolhästar. Och visst dök ett bekant ansikte upp i sulken bakom ett av russen. Just när det gäller att köra häst så ja, man får ju lära sig att hålla i och köra och hålla dem i trav så att säga. Så att det är nyttigt. Är det ett bra sätt att skaffa sig den berömda körhanden så där och testa med russ och skettisar? Ja, det tror jag absolut. Hur funkade din körhand idag tyckte du? Nej, jag hade nog tränat för lite på ponnhästar när jag var ung. Så jag ligger nog lite efter de här ungdomarna där. Hur var det att köra idag? Körde med tillsammans med ganska många andra? Ja, det gjorde vi. Ja, det var roligt att ha en klunga för en gångs skull. Om du skulle beskriva hur han gick, vad säger du då? Han gick kanonfint. Hur funkar banan och sådär? Ja, banan är hur fin som helst här på Vången. Kraft på Ponylitveckan fyllde stallar och andra utrymmen på travsportens riksanläggning med drygt 30 ambitiösa ungdomar. Lika många hästar och en stor portion nyfikenhet. Här möttes alla de som tävlat sig till en plats på lägret. Och här fanns också två deltagare från Norge. Och det var kanske just det som var Ponylitveckans själ. Själva blandningen av ungdomar. Solvallas Ebba Handler skaffade nya vänner. Alla pratar så olika så vissa har man ju svårt att förstå vad de säger. Men annars tycker jag det går lätt liksom. Det är lite sådär, ni är från hela Sverige och dessutom från Norge också. Så det är lite olika dialekter och så. Ja, precis. Och norskan är lite svårare att förstå än de andra. Han hör mig! Ser ni? Där! Ta mig sakta framåt. Ser ni? Där är han! Ni har säkert redan förstått det. Att Ponylitveckan var mer än bara hästar. Det var älgspaning, lerduveskytte, minigolf och andra aktiviteter. Men här fanns också den prestigeladdade kuskmatchen där Solängets Cornelia Bergström och Halmstads Tilda Andersson segrade. Och Ponylitveckan var också massor av mat. Allt helt gratis för ungdomarna tack vare de som satsat. Kraft, Svensk Travsport, travbanorna och Vången. Visst blev veckan ett äventyr för de som var där. Kanske också tack vare vädergudarna som verkligen visade riktigt tuffa tag. För Andreas Westlinder som tog med sig nästan hela familjen och tre hästar blev det en 120 mil lång resa genom Sverige. Enkel väg. Det är inte min, det är min kusin Vilmas. Och sen Beauty är min lilla systers och Pussel är min. Hur gick det att resa hela vägen ifrån Skåne upp till Vången med de här nu då? Det var jobbigt. De bankade jättemycket i släpet. Är de inte vana att resa så långt? Nej. Hur verkar de må nu då? Bra. Ja, men vi hoppas ju att de här ungdomarna ska gå vidare. Fortsätta naturligtvis med sina ponnysar och sen gå vidare till stor häst och fortsätta inom travsporten. Vad tror du att de här får med sig från en sån här vecka? Ja, först och främst tror jag att det är gemenskapen med de andra och utbyte med sina jämnåriga. Och sen hoppas jag naturligtvis att de lär sig någonting av vad lärare och övriga säger. Så man kan tänka att tyglarna ska gå lika som tömmarna går. Man blir jättestark också om man använder hela sin kropp svett och fäller bakåt i den här positionen. Ja, nu idag vi fokuserar på ridningen, sitsen, för att hålla balansen och kunna bromsa och driva på bästa sätt. Hur tyckte du de skötte sig? Ja, men de skötte sig jättebra. Det är jättekul att se. Vänta. Jag tar mig närmare. Ska försöka klappa älgen. Älg. Oj. Jag är ju i stallet 7 dagar i veckan och dygnet runt. Speciellt nu på sommaren när jag har lov. Vad tror du att du kan ta med dig från en sån här vecka då och använda i både
ponnytravlivet och travskolan och sådär? Det är nog väldigt, väldigt mycket. Alltså bara det att få lära känna massa andra människor från andra banor, det tror jag är väldigt viktigt att man får bilda liksom ett, ja men, kontakter med andra människor så man får så, ja, lära av varandra liksom. Så att jag tror att vi kommer få med oss väldigt, väldigt mycket härifrån.